dagen svalnar. Dagen svalnar mot kvällen. Drick värmen ur min hand. Min hand har samma blod som våren. Ta min hand, ta min vita arm, ta mina smala axlars längtan. Det vore undligt att känna en enda natt, en natt som denna, ditt tunga huvud mot mitt bröst. Du kastade din kärleks röda ros i mitt vita sköte. Jag håller fast i mina heta händer, din kärleks röda ros som vissnar snart. O, du härskare med kalla ögon, jag tar emot den krona du räcker mig. Som böjer ner mitt huvud mot mitt hjärta. Jag såg min herre för första gången idag. Darrande kände jag genast igen honom. Nu känner jag ren hans tunga hand på min lätta arm. Var är mitt klingande jungfruskratt? Min kvinnofrihet med högburet huvud. Nu känner jag ren hans fasta grepp om min självande kropp. Nu hör jag verklighetens hårda klang mot mina sköra, sköra drömmar. Du sökte en blomma och du fann en frukt. Du sökte en källa och du fann ett hav. Du sökte en kvinna och du fann en själ. Du är besviken. Lyrik kan kännas som det mest svårgenomträngliga av de litterära disciplinerna. Kanske mer genom det texten inte säger än vad den faktiskt säger. Dikt kan med bara några få ord säga väldigt, väldigt mycket. Och det är därför analysverktygen är så viktiga när vi ska ta oss an en dikt och förstå den djupare innebörden. Jag har valt att dela in det här i 4 moment. Orienteringen, betraktelsen, filosoferandet och efterforskningen. Låt oss börja med orienteringen. Hur man börjar kan kännas som den jobbigaste delen av analysen. Vi behöver hitta någonstans att sätta in fingret för att kunna sprätta upp förseglingen på paketet. Mitt förslag är att starta med att orientera sig i dikten. Till orienteringen hör saker som miljö, personer och diktens fabel eller narrativ. Låt oss först titta på miljön i dagens svalnar. Miljöbeskrivningen fokuserar på diktens var. Detta behöver inte nödvändigtvis korrespondera till en fysisk plats. I Södergrans dikt är det snarare olika scener som vi rör oss emellan i stroferna. I den första strofen får vi veta att det är sent på kvällen, vilket innebär att det bör vara mörkt. Denna tes stärks av att det främst är känslointryck som beskrivs. Tag min hand, ta min vita arm, ta mina smala axlars längtan. Och det vore undligt att känna ditt tunga huvud mot mitt bröst. Den scen som beskrivs är alltså ett älskande par som befinner sig tätt intill varandra. Vilka personer är det som befinner sig i dikten? För att ta reda på detta är det bäst att först identifiera vilka pronomen som förekommer i dikten. Vi finner ett diktjag i texten genom de personliga pronomen som min, mitt och jag. Ett diktjag är när ett jag framstår som berättare av själva dikten. Och förutom diktjaget finner vi även ett du. Så nu har vi alltså identifierat 2 personer i den här dikten. Låt oss nu ta reda på mer om dessa 2 personer. Kan vi till exempel få reda på ålder, kön och möjligtvis vilken relation personen har? Jaget talar om sitt jungfruskratt och sin kvinnofrihet och kan därför tolkas som en kvinna. I 3:e strofen beskrivs en man, en herre. Vi kan inte vara fullt säkra på att denna herre är samma som diktens du, men det finns ledtrådar som tyder på det. I 2:a strofen kastar duet sin kärleks röda ros i diktjagets vita sköte.
Den röda rosen vissnar sedan. Detta skulle kunna beskriva en sexuell akt där den röda rosen som vissnar skulle kunna liknas vid det manliga könsorganet. Vi bör därför kunna sluta oss till att duet är en man. Som sista del i orienteringen ska vi undersöka diktens fabel eller narrativ, alltså diktens händelseförlopp. Vi vill beskriva diktens hur och i viss mån när. De två första stroferna beskriver en kärleksstund som ett älskande par delar. I andra strofen kanske till och med ett samlag. Men i den tredje händer något. De ömma känslorna verkar ha bytts ut mot det motsatta och vi får också ett perspektivbyte. Vi får en större distans till diktjagets partner då han beskrivs i tredje person med han och honom. Den sista strofen beskriver slutligen hur de bådas förväntningar förändrats sedan relationens början. Vissa slutsatser kan kännas väldigt banala, men det är viktigt att vi börjar med det grundliga för att senare kunna ta oss vidare till det mer avancerade. Nu har vi orienterat oss, så låt oss ta oss vidare till betraktelsen. Efter orienteringen är det en god idé att zooma ut och betrakta diktens struktur. Här använder vi exempelvis följande begrepp. Vers, vilket är vad en rad i dikten kallas. Strof, vilket är vad man kallar ett avskilt stycke som består av en eller flera verser. Och börjar samt slutar med blankvers, vilket är en tom rad som avskiljer stroferna. Vissa säger versrad istället för vers, men båda betyder samma sak. Använd helst bara vers för enkelhetens skull. Det finns också den allra minsta beståndsdelen i en dikt som kallas för versfot. En versfot består av betonade och obetonade stavelser och de har olika namn. En troké består exempelvis av en betonad och en obetonad stavelse, vilket ger ett fallande intryck. En jamb gör det motsatta och ger däremot ett stigande intryck. Och det finns också versfötter som består av fler än två stavelser. Som daktylen som består av en betonad och två obetonade stavelser. Versfötter tillhör metriken och är därmed lite överkurs, men begreppen är bra att känna till. Titta även på diktens rimmönster. Rimmönstret byggs upp av i vilken ordning slutrimmen på en vers kommer. Rimmar exempelvis rad 1 och 3 samt 2 och 4 är rimmönstret AB AB. Hade det dessutom funnits en rad 5 och 6 som också rimmat med varandra hade mönstret blivit AB AB CC. En dikt kan förstås vara helt orimmad också. Dagen svalnar består av 4 strofer där strof 1 och 3 består av 8 verser. Medan strof 2 och 4 består av 7 verser. Den är dessutom helt orimmad. Som nästa steg i betraktelsen ska vi iaktta hur dikten ser ut rent ikonografiskt. Alltså diktens fysiska form på sidan. När man läser en dikt är det som finns runt omkring texten nästan lika viktigt som texten själv. En dikt om ensamhet kan vara omgiven av en sida med väldigt mycket tomt utrymme på bokbladet exempelvis. För andra effekter kan verserna ligga spretigt utstakade eller vara samlade i en form som ett hjärta eller timglas. Leta också efter ytterligare ovanliga element som en tillhörande bild eller udda tecken. I Dagens svanar inleds varje strof av en romersk numrering från 1 till 4. Detta är något som är vanligare i en kapitelbok exempelvis. Så på samma sätt som ett nytt kapitel kan göra stora hopp i fokalisation och tid vill Södergran möjligtvis visa med siffrorna att det är väldigt mycket som händer mellan stroferna. En ytterligare intressant aspekt av dikten är hur de sista stroferna skiljer sig från resten av dikten. Den har en egen struktur med du sökte, punkt, punkt, punkt och du fann. Och är dessutom till storleken mindre än de andra tre. Sista delen i betraktelsen är att närmare syna diktens titel. Titeln är oftast den viktigaste nyckeln som författaren ger oss till diktens innebörd. Därför är det alltid en god idé att ständigt återkomma till titeln i alla skeden av analysen. Pröva olika tolkningar mot titeln för att se om de passar in.
Och om vi prövar vår egen idé här från fabeln av att det är en kärleksrelation som går från lycklig till en besvikelse, ser vi att den passar in rätt bra. Svalnar den processen där något som tidigare var varmt blir kallt. Heta känslor som svalnar. Nu ska vi oss in i den abstraktare delen av analysen och börja brottas med metaforerna. Det är den här biten jag kallar för filosoferandet. Nu kommer vi till den avgörande analytiska delen. Och då tittar vi lite närmare på metaforiken i dikten. Dikter är sprängfyllda med metaforik och det är det som kan kännas så svårt med att göra en diktanalys. Men med den information vi plockat fram ur orienteringen och betraktelsen kan vi lättare avkoda metaforerna. Vi kan exempelvis se hur vi gick tillväga när vi skulle reda ut vem duet var i orienteringsdelen. Så låt oss titta närmare på "Du kastade din kärleks röda ros i mitt vita sköte". Vad vet vi från orienteringen? Vi vet att det är en man som kastar sin kärleks röda ros. Och vi vet att det är en kvinna som tar emot den i sitt vita sköte. Rosen vissnar sedan efter att ha varit i skötet. Sköte är ett annat ord för underliv eller kön. Vilket gör att vi kan dra slutsatsen om att det handlar om en sexuell akt. Rosen vissnar också snart. Detta passar in i den fabel vi plockat ut. Att det är en förälskelse som går från något varmt och lyckligt och slutar i kyla. Vilket även speglas i titeln. Vi ser alltså hur denna metafor anspelar på något mer i resten av dikten. Därför är det viktigt att vara medveten om att en metafor inte nödvändigtvis bara representerar en sak. Metaforen behöver inte heller översättas till något konkret som en kärleksakt utan kan också representera något mer abstrakt som en känsla. Det viktigaste är att inte låsa in sig i en enda tolkning utan pröva olika sätt som den hade kunnat passa in i resten av pusslet. Nu kommer vi in på den sista delen, efterforskningen. Efterforskningen rör främst diktaren och diktens kontext. Och kontexten kan vara jätteviktig för vår analys. Men varför inte börja med kontexten? Ja, problemet där är att den lätt kan föra oss in på villovägar. Ett diktjag måste inte nödvändigtvis representera författaren själv utan hen kan ha valt att gestalta någon annan eller något annat. Sen måste vi också alltid låta en text få stå för sig själv som ett konstverk. Så börja alltid i texten, sen kan vi applicera författaren och hens kontext. Södergrans författarskap präglas av en feminism. Detta syns tydligt i de tre sista verserna. Du sökte en kvinna och fann en själ. Du är besviken. Dikten är från hennes debutdiktsamling Dikter från 1916, 5 år innan kvinnlig rösträtt. En tidsperiod där debatten om kvinnans intelligens och myndighet var högst aktuell. Södergran är väldigt inspirerad av filosofens Nietzsches idéer om övermänniskan. Detta är en bild som Södergran gärna identifierar sig själv med. Hon bär på en stark kvinnostolthet. Och det här speglas självklart i "Min kvinnofrihet med högburet huvud". Vi har nu verkligen bara skrapat på ytan av Dagens svanar. Det är en helt fantastisk dikt med ett oerhört djup och en av Södergrans absolut bästa. Pröva nu på egen hand att använda er av orienteringen, betraktelsen, filosoferandet och efterforskningen för att ta er djupare in i dikten. Diktanalys är som att lägga ett pussel där vi själva behöver konstruera pusselbitarna på förhand. Var beredda att ständigt behöva ompröva era teorier och var beredda på att tänka nytt. Det finns inte alltid korrekta, raka svar i en diktanalys. Det viktiga är att ni hittar ett svar som är sant för er. Så länge det är någonting ni kan motivera så är det svaret det som är sant för er.